Hej och välkomna till en Clash Royale-video. Tada! Ni ser inte så bra. Jag vänder kameran. Så nu ska jag öppna den här kistan. Det blir ingen legendary. En spegel som jag kan få. Det vill jag inte ha. Jag är nöjd den här klonen. Nej, jag skulle ju bara ge. Fan. Nej. Kör. Jag är level 5. Och har 1456 trophies. Det är lite sådär. Hur går det till? Ja, jag kan visa hur det går till. Tack vare en enda gubbe så har jag vunnit massa matcher. Den här. Varför just den? Det vet jag inte heller. Där. Den sätter minion hard. Varför sätter jag fireball? Då får minion hard. Men nu leder. Nej, jag leder inte i den. Men tack vare koden så finner jag. Vilken witch vinner? Den är level 1 eller 2. Okej, det var lite fel av dig. Ganska stor fail. Nu sätter jag min goblin bowl där igen. Se hur det går. Då får jag ju grejer där. Och sen fortsätter det så här. Och jag vinner och vinner hela tiden. Där på den där truppen. Det är ganska dumt att sätta min hard på en witch. Du kommer inte vinna. Nu kanske jag får ett slag eller två. Där på, nej. Med minipackan. Men det fick jag inte. Så då satte jag min fireball där. Tur att jag satte den där. Mycket tur. Jag har alltid tur. Men tack vare den här gubben, Goblin Barrel, så vinner jag typ alla battle jag kör. Defender. Och Goblin Barrel. Det är det enda jag gör. Sen nu har denna typ 350 liv, det ena tornet. Nu försöker jag washa på det ena. Nej, varför tog... Nu har den... Nej. Sätt inte den. Nej, inte det. Inte lava hund. Inte en hund i lava. Som jag kallar dem. Nu vill jag faktiskt inte förlora. Så jag kan sätta en gobbe där. Och se vad som händer. Där får jag ett torn. Det kan bli lika i bästa fall. Eller kan jag vinna i bättre fall. Nu kommer jag bara sätta massa gubbar här. Och försöka försvara mitt revir. Det är inte ditt revir. Nu blir det övertid. Då sätter jag en gubbe där. Det blir lite intens nu. Det blir lite inte intens. Tack vare min lilla gubbe så brukar jag vinna alla matcher. Han har inga som man kan skjuta med spells. Eller ja, något i den kvaliteten. Nej, hur gick det till? Nu ska jag vinna mer än 21. Okej, nu. Jag vill inte ha en lyckad grej. Så då sätter jag en sån där. Där. Jag har minioner inne. För jag gillar det. Nu tar jag en mini push där. Han lägger fire spirits. Och sen
Bam. Sen tar jag en sån. Så har jag fått lite skada på det tornet. Eller ganska mycket. Ja, rätt mycket skada, må man säga. Det där kortet, det har jag inte. Jag tror det heter prins. Riddare. Har du också det kortet din knäckt? Det kortet är så drygt. Det är så drygt. Vänta lite, kan jag få det här tornet? Men gobbe. Jag kommer nog få det efter. Jag tar en gobbe. En gobbelidobb. En liten gobbe. Eller en hogwider. Heja, hogwider, heja, hogwider. Vänta, om jag sätter min jona. Nej, jag trodde... Ja, nu fick jag tornet. Men... Ja... Nej, nu håller den på att få det tornet jag satt. Nej, men jag sätter en gubbe här. Så mohaha, nu sätter jag en gubbe. Så får just då. Just då, efter det. Just då, när jag inte vill ha det kortet. Du satte också just där. Där jag inte ville ha kortet. Att det skulle sitta. Alltså en prins. En prins. Ni hörde rätt. En prins. Över till knäkter. De är världens tryggaste kort. De har runt ganska mycket liv. Typ 300. De är mycket dåliga på slåss. Vissa sätter det som försvar. Jag har haft det kortet inne i min bra värld. Om man ska säga det. Nu blir den övertid. Och nu kommer jag få sätta en witch där. En rage. Nej, inte det. Inte en minipeka. Vänta lite, jag får det där tornet nu. Nu får jag över. 21 trophies. Då blir det bra. Jag tror jag kommer få 29, hoppas jag. 30! Ja. Det var i alla fall bra och det var också allt för den. Nej, det var inte allt. Vi ska öppna den här. Guld. Gem. Jag har fått legendary. Jag har inte sån innan. Ny kod. Hur sa det? Ja, nu kan jag uppdatera. 40 sådana. Jag vill... Först... Uppdatera wizarden. Sen ett tag. Nej, varför gick jag in där? Sen tar den här achievements. Nu har jag 30 olika gubbar och fått massa gem. Och det var nog för den här videon. Ja, jag kan köpa en mur. Men det kommer jag inte. Men det var nog allt för den här videon. Och glöm inte att prenumerera eller gilla videon om du vill det. Så hej då.